2 times 0.3125, so that's 0.625, and then you calculate what you calculate the how much is water, and that's 18. So it's 18 by 0.2. No, 18 by 0.625, and then you get 11.25 grams. Oh, sorry. You might need. I'm afraid we kind of have to move on because it's 4. So that question, there's not many other ways we can to explain it. I think you just have to sit down and go through it. But I think between Kevin and Erica, they were able to come. You know, that he came to the right answer. How did the other groups go? Did the other groups come to 11.25? Yes, we did the same calculation Yeah. as Erica. But like I see now, there's probably a few of you who came to the seminar today and go, I don't have a clue what to do here. But you're able to help each other, and you have, so hopefully more of you understand it now. But sometimes we have to go through the seminar questions again afterwards, maybe say, well, how did I get that answer again? You know, can you do it? Could you do that question again next week? Right, so I messed up on the chemical. I forgot the chemical equilibrium ones. So now I know it's 4 o'clock, but is it okay if people stay if you want to get the answers? Somebody says, oh, somebody asked, 4 man et formel blood to prove it. You will get you get like this and stuff, but like the ideal gas law, I think you have to remember that. But in the ideal gas law, you don't have to remember what or is. We can give you that bit. Do you know what I mean? So you will get some information, but not everything. So you probably have the ideal gas law you should know, but the or you don't need to remember. Or Kelvin, you don't need to remember what Kelvin is, but we'll write that down for you. Are we going to have the electronegativity charges and all that? Yeah, you're not going to remember these. So if the question says using electronegativity values, blah blah blah, explain, then we will give you those values. We won't just give you the one. We'll give it something like this. So that's a good question. All right, is there any group that did have the chemical equilibrium questions done? You know, if they have if they want to share their screen, is there anybody who's dying to share their answers for chemical equilibrium? Don't be shy. I mean, our group did it. If you want us to explain it. Yeah, that's grand. Yep. Should I share? Okay, let me just close down that. Okay. Okay, so a reversible reaction is a reaction that only goes like one direction. The reactant turns into the products and not the other way. Whilst the reversible reaction products can go back to reactants. And then we said that the equilibrium constant would be higher on the irreversible reaction, because we thought that if the reactants turn into products, it's never all the reactants that turn into products, so it will be like 0.000 something. And then if the equilibrium constant, you count it out by taking the products divided on the reactants, and then the like smaller number would be down at the photon, and then the result will become larger. Yeah. Yeah. So irreversible, it only goes in one direction. So then like you said, you have the equilibrium constant will be very high. But irreversible, it can go back or forth depending. It depends. And yeah, and we will be when we come to next week, and medical chemistry we have examples of both in the cell in different metabolic processes. Is it like at the same time reactions go
goes to like in both direction, is in at the same time. Yeah, so I think did you have it in the lecture about Chatelier's equilibrium? Something, but it reaches an equilibrium. So it goes more one way or goes more the other way. But at any point you could have both reactants and products, but depending on the equilibrium constant, it might be going more to the left, to the right, or to the left. Mm. Okay, and then it was the second question. We come to this conclusion. We took the products. There was C. Mm. There was, let's see, 0.2, and höjde upp det in 2 because it was 2C. And then we divided it on 0.1 times 0.2, that was A and B, and got 2. Mm. And then when they said suggest another set of concentrations that will also give equilibrium. Everyone just kind of counted it out so that it will be 2. So this is what one of us came to. So you multiplied everything by, what did you multiply everything by? We 40. took You multiplied everything by 4. No? Is it 40? No. 40. What? So you went Ooh. from another set. What are you about K or This is asking just about? another set. That's just another set that also fulfills and gives the same constant. What we meant is with the same A, B, C. Do you know what I mean? What? No. But now you've changed in this one. In the original, you had 0.1 molar A and 0.2 mole 2 Yes, A molar and B. B. But now you have twice as much A than B. You see what I'm saying? Have you changed also the numbers? But yeah, so what I'm saying is like in the original one, A was 0.1 Yeah. molar and B was 0.2 molar. Mm-hmm. So there was twice as much of B than A. But now you have twice as much A than B. Are you with me? No, not quite. Yeah, well, yes. But Maybe I miscalculated. I didn't know that we were gonna present this, so I'm not sure. But I think this gives like the same quota, so it should also be an equivalent. yeah, Vad heter det? but it's Jämvikt. just that you've changed their relationship to each other, though. That's the only thing. Okay, so if we wrote like this instead, it would be better. But it's still correct because it gives the same quota. Yeah, but it's just that if we're thinking about the original reaction, do you know what I mean? The original concentrations, that they should be, I'd multiply them all by 10 or, double them, or do you see what I'm saying? Yeah, but chemically it doesn't matter, right? You still would have a jämvikt. What's the name? A jämvikt. Equilibrium. Equilibrium also for other combinations. No? Yeah, she just wanted the same ratio between the first A and the second A and the first B and the second B. No, so you guys. It's important for me to understand at least Yeah. if this is the way it works is that you can, as long as you have the constant will be equal to 2, then you'll have an equilibrium in this reaction. But that is but I'm saying, but I mean that to think of um, the thing is, but that is when we have twice as much of B. See, when we have this equilibrium constant, when we have this amount, we have twice as much B than A. Do you see? Yeah. But you had it the other way around. You had twice as much A than B. So I was kind of keeping it so that we are that it's has equal.
Yeah, I guess you could turn around, but I was kind of having it so it's the same. Do you know what I mean? That you multiplied A by 20 and you multiplied, it was, everything was relative. That's all. But no, yeah, the other way would have worked as But well. since you Yeah. have to the power of 2, you cannot just multiply, right? Not two, but yeah. But you worked it out so you got two at the end. Yeah. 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 Okay. No, that's fine. It's fine. It's fine. Yeah. So you use this to get at the beginning. That's the reaction. That's the formula you used. Exactly. Yeah. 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 Good. Thanks. Sorry, I'm complicated things. And then the final question: in this reaction, how is the concentration of hydrogen affected by adding heat, adding nitrogen, adding ammonia? Okay, so we said when you're adding heat, it was an endotherm reaction. So when you add heat, it's more of the reactants will turn into products. So the concentration will be higher. Mm. And then we said different things here. So when adding natrium, Mm. some said it would be the same, and others said that H2 would like get a smaller concentration. Mm. Um, So now Uh, we have to make a decision. Which one is yeah. it? Seems like in this case we have to maintain the maintain both sides equal. So if you're adding NH3 to one side, so that the reaction would go on a way that to uh, to keep the other side equal or something like that. But we're on the second one now. We're not the NH3. We're on the At the second N2. Yeah, That- because I thought personally it would get like it would diminish H2 because you put in more of the N. Hmm. Yeah, that's what I would come in as well. That if you're adding N2 on the right hand side, there's more N2 available for H2 to react to. So I normally say that then it drives, if you're looking at the reaction I'm looking at, it drives the reaction to the left. Yeah. Like the same way when you added heat on the left hand side, it drove the reaction to the right. So more N2 and more hydrogen was formed. So that's why the concentration of hydrogen went up. And then, if you add a lot of N2 on the right, then there's a lot of nitrogen around for hydrogen to react to. So that'll drive the reaction to the left. So we'll have more NH3, and the concentration of hydrogen will decrease. Okay. Yeah. If we think consequently, if we think in the same reasoning as heat, what side you add. If you're adding to the left, you're going to drive it to the right. If you add to the right, you drive it to the left. That's enough, yeah. Do we So then all, if we, yeah, do we sorry? also get more heat when we add the N2? sorry, Do we also get more heat when we add N2? yeah. You'd also get more heat because you're driving it to the left. Wait, don't we well- get less heat? It's endothermic. Oh yeah, sorry, less heat. Hey. Hey. Hello. If we're going to drive it where heat is being produced, then it's an exothermic reaction Hello. because then we're calling the products reactants. Then they become reactants. Yeah, exactly. Okay. Yeah. And then the last one, if we add NH3, we drive it. Hello. Yeah, so it would be more. The concentration would be higher. Yes, of hydrogen. Yeah. Okay, that was it. Okay. So if you drive it to the left, it will be like less heat. If you drive it to the if you're driving it to the, because this is a reversible reaction. If you're driving it to the left, then heat has been produced, isn't it? So then we're talking about an exothermic reaction. But if we're driving it to the right,
like depending which way the arrow is going, then heat is needed. Then it's an endothermic reaction. Isn't it? I mean, for us, it's the other way because it's Okay. the screen that kind of turns it for us. Oh, is it? Okay. Because you mean like this, right? Yeah. Exactly, we're looking like the other okay. way. Okay. So it's just turn okay. it. Okay. So the way I'm looking at the reaction, 46 kilojoules is on the left. Mm. Hmm? Yes. So if I add heat, if I add more kilojoules, then I'm going to drive the reaction the other way. So we get more production or higher concentration or more production of nitrogen and hydrogen. But if I add, if as a second scenario is, if I add a lot of nitrogen, then I'm going to drive the reaction the other way. So there'll be more formation of ammonia and heat. But if you increase the concentration of ammonia, then you're shifting it the other way again. So we get more production and higher concentration of hydrogen. Yeah. So at this side it would be endothermic when it goes at this side, and then at this side it's exothermic. Yeah. Or well, as it is drawn there. Yeah, exactly. Yeah. Yeah. I mean, this if it's form. if the heat, if the kilojoules is a reactant, then we're talking endothermic. But if the kilojoules is a product, then we're talking exothermic. I hope that makes sense to everybody. Okay. I guess it also would mean that if you would want to drive the reaction and you need energy, so if it's an endothermic reaction, then you also need that heat. You cannot just add the substituent that is needed, right? It can be that you don't have enough heat to. You don't have enough energy to do it. Yes. Yeah. Okay. And like I say, like we're doing general chemistry this week. Next week we do medical chemistry. So when we're talking about like the citric acid cycle, it actually comes into it about what drives the citric acid cycle. That it's an why does the reaction go this way when it could go both ways? You know what I mean? Because of the balance of reactants and products. That maybe the products are going off someplace else, so then it has a sink effect which drives the reaction this way. You know what I mean? It'll come up again. I'm sorry we went over time. I will try and do better on my other seminars, but it means that we don't have kind of time for extra questions. But you've seen we're doing the same kind of format as Moment 1, that I have a discussion forum opened on Canvas. So if it's the case that you have a question, post a question there, but you should also post a possible answer. You know what I mean? You go, I don't think this is right, I'm not sure, I think this is the right answer. And then, I mean, other students can probably explain sometimes better than I do. We'll go in and confirm, yeah, you're thinking right, or no, have you thought about this? Do you know what I mean? I have a question. Yeah. There's some, yeah. Is this seminar enough, or should we like read the book a little bit more? Like people say, you're not going to read the whole book, but when you're doing these exams, like I put it up on Canvas. What I would do is I'd look at the internal learning outcomes, look at the films. When you're watching the film, you're not going to write down everything Stefan says, as interesting as he is. What you do is I'd print out these and write in the extra notes what's not written on the PowerPoint, and do the questions. But I mean, sometimes with these questions, you need to go to the book. Like maybe after doing this seminar and after doing the questions, you're still not sure about exothermic and endothermic. You need more. Then you're going to have to go to the book. We recommend this book, but I mean, there are plenty of chemistry books out there. If you go to the library, there are old editions. Sometimes you're going to have to go to the book because maybe the notes you've made just aren't explaining it for you. But if you can answer all these questions, then you're doing fabulous, I think. Okay, you're doing great. And the thing is, can you answer them again in a week? That's the thing. You might be here and you go, I've written down all the answers. Yeah, I know it. And then next week you open those seminar questions again and say, can I answer them now? You know what I mean? Because if you can answer them a week later, then you understand, and then you pass the exam. But if you're just kind of trying to remember how it went, then if I give you a question and I just change a word or change a number, you're going to be lost.
You know what I mean? Would you say if you understand these questions, if Yeah. you would be like okay on the test? I think so, yes. Okay. Mara, when are you going? When are you going through the format of the text, the test, and everything? I'll see. We probably should. I know that what's her name? Rachel. She had She did it at the end of a seminar. She after the last seminar, she went through the format. So we'll probably do the same. Do you remember with Rachel? She had a PowerPoint presentation and she uploaded afterwards. But so we'll probably do the same. Thank you. It'll be similar to Rachel's MCQ questions and free text questions. And like say, we will give you the periodic table, we will give you electronegativity values, but you know, the formulas you're going to have to know, but you're not going to have to remember what Kelvin is, what degrees it was, or what the R is, you know what I mean? Stuff like that. You don't. We'll give you those. Are there other questions at the moment? I just have a question, like a quick question. Yep. Chemical reaction in question 2. It is written something like GDP and GTP. Should we know those words or? Not now, but that's connected to medical chemistry. Okay. Because GT, has anybody heard of ATP? Yeah, ATP. It's ATP is like GDP. Like some of you who really love the citric acid cycle will say, yes, and there's one GTP made, but that's the same as an ATP. Yeah. So GTP and ATP are similar. They're energy molecules. But no, here it's a chemistry question. But later on, we're going to relate it more to biochemistry. Okay. And somebody had a question in the chat, something about, will we go into full detail on citric acid cycle? You will not, if you look at the old exam questions, we don't ask, there's never a question like, describe the citric acid cycle and all the steps involved and what kind of reactions they are. No, because that's just memory. And it doesn't mean you understand the citric acid cycle. But like, we'll come to that next week when we come to medical chemistry. You need to it's important to understand, why do we have the citric acid cycle? Where in the cell is the citric acid cycle? What goes into the citric acid? What comes out? But not every little step along the way. You know, you kind of do a summary, you know, but you don't. What goes in, what comes out, where do they go? What's the point? Yeah. Maura, Yep. will we have access to a calculator during? Yes. So we will have a calculator in Inspira. I'll also bring I'll bring about 20. It will be probably in 2 campuses. So it'll be 10 to loan if you want to borrow one. If you want to have a, you know, Hey one of your Louis. ones. Nej men tjena plingen. Are there more questions? Tyst. Lyssna på Pirat. Yep. Där är det. just mentioned the fluoride part, and he told us that the fluoride ion has like 10 electrons. But I don't get why it is like a spherical systematic electron. Vänta, har ni I don't engelska? get- Wait, that was we should have written fluorine there instead of fluoride. bro. There. Jag pratar But bättre I mean, engelska. but fluoride, if it had 10 electrons, that would mean that all the p orbitals would be full. So then the fluoride would be spherical. But if it is fluorine, where it hasn't got a full outer shell, then it's not very spherical. It's not balanced. Do you know what I mean? Yeah. So But- every time p orbitals are full, they are considered as spherical system. Well, in the end, they will be spherical. You know, they'll be, yeah. Like, let me see. Do I have this? I'll try and share. I'm trying to share. And somebody says, can we leave if we don't have any questions? Yes, you can leave. Yeah, that's okay. Let me see here. So, Bro. Ljug inte, ey. Fick man lämna under hela denna tid? Alltså bro. Hey, det gick över tid. 60 minuter. Det är sjukt, de fortsätter ju nu bro. Varför? Jag vet inte mannen. De är sega, de är först sega, sen... Jag vet inte. Stanna och lyssna.
Är du crazy mannen? Jag säger bara, kör inte i fortsättningen. Alltså jag har slagit sönder min stol så många gånger, alltså mina hand börjar göra ont. Därför inte köpa foot. Att man får damp, jag lovar, man får damp. Det är därför jag hatar att köpa foot. Jag chokar fucking skitspel. Det är bara ace det där. Lite donuts? Yes. Hey, sänk din mick mannen. Hej, de valde sönder. Va? Hej, varför ser Sänk den mer. Mannen, jag kommer... Jag kommer bara muta honom. Det är sjukt. Hör du det ens? Hej, varför ser den där människan efter varje mening Vem? på din lektion, mannen? Läraren eller? Jag vet inte vem som sa det. Jag vet inte. Man lyssnar inte ens. Den där så grejen, den där människan som sa jämnvikt på svenska. Hon bara, vad heter det nu, jämnvikt? Ja. Ja, sänk. Jag mutar det bara, du behöver inte sänka. Du sliter lite mer. Lyssna, jag mutar dig bara, du behöver inte sänka. Jo, det är fett bra nu. Kolla, du snackar inte. Kolla! Ja, det låter fortfarande... Så. Jag mutar dig bara, det är lugnt. Ja, i mina öron. Bro. Freedom. Kemi 2. Det där är kemi 2. Vadå? Varför har ni på KI samma grejer som vi har i gymnasiet? Mannen, det var början. Sen vi ska kunna mer såklart. Ja. Fuck, gymnasiet alltså det är större än vad du tror mannen. Du tror gymnasiet är något litet. Man, gymnasiet det är typ som juni alltså. Gymnasiet är för svårt. Vad säger du? Vad är svårt? Alltså, gymnasiet är för svårt. Wow. Hej. Kom en modern bro. Är du okej? Ingen pallar spela ensam bro. Man ska stänga snart och köra lite luftkonse, lite matte, lite fysik, kemi, HP. Är det inte jobbigt eller? Jo. Kom du ens in på HP? Ja, det jag har, det är på söndag. Södertörn. Jag vet inte vad som är mest synd. En tjej i min klass, hon, vad heter det? Hon bor i Södertälje. Alla hennes kompisar fick i Tälje gymnasiet, okej? Hon var den enda som fick i Södertörn. Det där är bara synd. Man tror det är långt. Ja, men tänk det är 8-10. Alltså 8-10 innan man åker till Södertälje. Då åker jag hemifrån runt 6. Vad säger du? Det är väl ett tåg bara? Nej, hon måste ta, vad heter det? Hon tar bussen till hennes station. Alltså till Södertälje centrum. Sen från centrum, hon tar en buss. Eller hon kan ta tåg också. Men alltså det tar lång tid. Det tar typ 40 minuter. Ta bara tåget mannen. Jag lovar. Man är så fucking trött, jag vet inte. Man har ingen energy. Vänta, när började du idag? 13. Så sent. Ja. Fett fan. Va? Det är sådär varje dag bro. Sen man är ledig en dag, sen man börjar 13 igen en dag efter. Det som är fan för dig, du behöver inte tagga till skolan. Det är frivilligt, alltså de som gick till skolan, de fick gå om de vill. Ja, men alltså sitter läraren i klassrummet eller? Ja, jag tror det. Men det är max typ så här, ett visst antal. Finns det en färdig i din klass eller?
Chilla. Fadi Zappo. Ja, varför? Hur vet du? Vem är det? Kolla, du vet min kompis som kom min tandläkare i Göteborg. Som jag snackade om. Vänta, chilla en sekund. Säger du? Hela den här veckan jag kommer till gymma. Jag sa det, jag måste plugga hela veckan. Är du dum? Jag har HP att skriva. Jag har prov. Jag har inlämningar och allting. Så jag sa hela den här veckan, jag kommer inte gymma. Hej, sänkte min krille. Jag svär. Ja. Man fick årets sämsta fail. Ja, vet du, Bromma klipper mig varje gång. Det är just den här gången han klipper mig skitdåligt. Mamma har sin Abba. Sin bild av det är bara synd att du tar sönder sin skola också. Alltså nej, det där är sjukt. Jag pallar inte. Alltså kolla hur han spelar. Jag orkar inte, mannen. What? Abo! Alltså vad gör den? Hej.
Nej, man gjorde värsta tabben alltså. Ja, du vet man köpte ju Samsung förut från Comvik. Och sen det fanns så här förköpserbjudande. Alltså om du beställer innan du vet den kommer ut, då du får så här hörlurar på köpet. Sen du vet man får hörlurarna genom att ta emot mobilen och sen gå in i appen du vet. Alltså Samsungs member app. Och sen skriva att du har köpt den bla bla bla. Då du får en sån här code som du kan använda. Och grejen är om du lämnar tillbaks phonen till Comvik. Då du måste lämna tillbaks dem också. Och grejen är jag claimar aldrig alltså hörlurarna. Jag fixar bara koden men jag använder aldrig den. Sen nu det har gått så 1-2 månader. Igår man testade använda koden. Sen boom det står det funkar. Nu de är på väg alltså. Du lever på hal is. Ljug inte. 2K. Alltså 2K earbuds för 90 spänn. Lever på riktigt hal is. Du kan få köpa dem bro. 1000 lapp. Eller ska man bara använda dem själv som en king? Använd dem Yeah. Vad händer med dina hörlurar som du tappade i pulsen? Ja, ingen vet. Säkert någon fattig lapp som använder dem nu. Jo. Alltså, det här spelet är fucking skit. Alltså, vart går mitt skott? Det är helt sjukt alltså. Ska du joina Warzone? Ha? Man ska ju stänga snart. Gammal måste gå. Grinding baby. I am grinding. Hey, what? Det spelet är bra. Psych. Hej. Alltså jag ska droppa en 20-bomb nu. Mannen. Jag behöver någon som joinar mig alltså. Ingen pallar med solos. Varför är det tyst i party? Bajsar du? Eller höj din mick lite. Alltså jag orkar inte. Varför laggar det? Fucking skitkontroll alltså. Öppna den då. Ey, låt mig filma alltså. Det är fucking sjukt. Fucking lever i 2020 mannen. Idiot alltså.
Nej. Ey, Louis, kommer du ihåg Hamsha? Hon snackar skit om mig till en person i min klass. Ey, Nabila var ju kär i dig. Vad menar du? Hon blev religiös. Ja, hon tog bort Insta och allting. Hon satte på sig sjal. Hon var... Ja... Sen sådär... När vi började gymnasiet, jag snappade henne. Sådär, jag skulle fråga... en grej. Så hon bara, varför snappar du mig? Vem är du? Och lekte sådär att hon inte kände mig. Sen jag bara, ej, vad säger du? Vad leker du? Som bara, jag skojade bara. Nej. Tror hon... Är du dum jag ska henne på Snap? Tror du hon ska... Vad? Vad flyger du? Ey, visa? Alltså screena. Varför har jag inte henne när du har henne? Hon går i en skola i stan. Ey, vad? Hur fan har du henne men jag inte? Idiot. Då ska jag dela med henne. Men varför delar du med dig? Hon är bara så. Se hur. Du går till toaletten, stoppar ner huvudet och spolar. Louis. Du går till toaletten, stoppar ner huvudet och spolar. Madde! Hur mår du? Bra, brother. Är det tungt bakom? Ha? Vadå? Vad sa du ens, bro? Jag kan inte höra dig. Fucking skitspel. Alltså folk gråter. Ey, ska jag se vad som händer på gymmet? Alltså folk gråter sönder. Vem pratar du med? Jalla? Supersexar på 2 övningar. En kille kommer fram till mig. Nej, lyssna. Han kommer fram till mig. Alltså han, utan att säga någonting typ låna. Han kommer bara fram till mig och säger, ey, du kan inte göra så här, du tar hela gymmet för dig själv. Vad säger du? Vänta, när du gjorde vad? När jag supersexade 2 ryggövningar. Wow. Alltså han är typ såhär kort. Han är lite fat. Vet jag vem det är? Ja, alltså han har varit i gymmet flera gånger med alltså. Ja, exakt. Han är syrian. Jag vet inte vem du menar. Alltså kolla. Han är inte jättelång. Men han är inte jättekort.
Han är ganska kraftig. Man ser att han har muskler. Men han har problem. Mannen, vad leker han? Han kommer till mig och säger att Morgan är djur. Vem? Alltså jag vet inte hur jag ska förklara. Han står och väntar över mitt huvud tills jag har gjort klart ögonen så han ska kunna ta mig. Vem? Ska jag berätta exakt hur han ser ut? Men vet du vem det är? Säg bara. Du vet vem det är. Du vet. Jalla. Han har inte mycket hår. Alltså, det är typ rakat. Han är kraftig, inte jättelång. Han är typ kompakt. Alltså jag vet inte, hur ska jag veta om han är. Beskriv på något annat sätt, alltså när har vi sett honom? Har jag snackat med honom? Nej. Då skit i. Han är idiot va? Kommer till mig och säger att jag tar dig in. Skulle han ha sagt så till oss? Om jag var där? Nej. Är han den värsta gamen? Är du dum man ska se? Alltså han ser så bara för att han vet sådär att han är bättre än mig. Va? Är han ens bra? Alltså han är inte så jättebra men han är bättre än mig. Han är bättre än Louis också. Va? Vad gjorde du ens att han sa så? Alltså vad gjorde du så att han sa så? Men alltså vad hade han rätt? Alltså... Nej. Hur fan? Jag kan inte bara komma och se till mig att jag tar hela gymmet för att jag supersätter med 2 ögon. Ja. Han ser så bort. Jag tror han är något mannen. Bort han ser jag en yngre kille. Ny gymmet. Det är sant va? Han är en gam. Okej, hur mycket? Varför? Request recon flyover. 105. Ey, Devin bänkar ju 105. Bästa. Ey, handen där Adam, han är fan... Found a vendor. Give you supplies. Han är fan... Ja, han har värsta kroppen. Alltså, kolla. Långa killar. Alltså, kolla. Långa killar brukar ha... Exakt. Det är det jag vill säga. Alltså, det är bra ut. Ja. Alltså, underkläder. Han ser lite skinny ut under kläder. Men det är för att han är så shredded. Det är för att han är så shredded. Ja då. Finns inget... Neger. Kom on nu. Han ser helt bra ut. Alltså, de som säger att han inte ser bra ut. De där... Han är inte så där jättestor. Han ser bara bra ut. Alltså han ser större ut för att han är längre. Jag kollar på, han ser större ut för att han är längre. Kolla, och sen tänk om 4 skulle vara så där för. Men han ser fett bra ut, alltså alla skulle vilja se ut sådär. Jag undrar vad det är.
Oj, alla äter till mot din idiot. Jag UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Be advised, UAV Men is då, bingo fuel. alltså då han är född till att vara smal. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Be advised, UAV is bingo fuel. Time's running out. Get to the target area. Då han är född till att vara smal. Man, om han aldrig har deppat i sitt liv och är sådär shredded. Det där var sjukt. Alltså när han bulkade. Hur fan gick han inte upp i body fat? Vem? Adam. Han måste, alltså. Jag tror han ljuger. Ja, han ljuger. Ja, men det där är om han kör basket där han får allt. Varför följer du honom på? Han kom till mig, han bara, ska jag kalla dig för Bahar eller Christian? Han bara, det är för många namn där innan. En tjej i min klass hon frågar om jag kan vara hennes PT. Aha. Ja. Och sen? Jag bara Cracked. Alltså kolla, jag visade så här en gammal video på mig. Alltså det var en sån film, den är i våra chatt. Jag bara, vad är det här? Så kolla på den, som bara, har du börjat träna? Jag bara, sen det vill han bara, han har gått ner för mycket. Så kollade på gamla videor och ville vara i mycket. Kolla, tänk så här. Någon gång man kommer ändå sluta. Kolla, jag kommer sluta eventuellt. Alltså jag pallar inte. Kolla, tänk 4 poäng i 6 år. Hur mycket har han utvecklats senaste året? 4 år. Har du sett något skillnad på din kropp från senaste året till det här året? Nej. Exakt, alltså det är så här, han har nått sin 10%. Och då träningen, det blir bara som en motion till för istället för muskelbyggande. Hej, Louis, du är klar. Du har nått din fulla potential. Jaha, länge sedan. Han nådde den när han var 15. Jag svär. Hej, säg till honom. Louis, du tappade din fulla potential när du var 15 år. Ja. Varför mutar vi varandra? Hans mick. Han hörde dig i 4. Hur? Han ljuger, han hör dig säkert. Frågar hur du kan ta i. Alltså!
de är färdiga. Men hur ska jag veta varför? Han går ju i klassen. Hur känner du honom? Han gick i Göteborg. Är det han som du kände? Ja. Va? Han gick i Göteborg. Han kom in förra terminen. Så han har bara pluggat där igen. Men han sökte inte KI den här terminen också. Men med sitt 1 matte till 5 på. Och han kom in. Ljug inte. Ja, sen nu han pluggar KI till. Sa du att jag går där också? Ja. Varför? Säg inte. Är det då jag sa bara jag känner en kille? Men Och sen? Han fick sitt, vad heter det? Mannen, säg inte hur jag kom in och sånt. Är det Du kommer säga, mannen. Är det du? Jag svär. Han hade redan sagt. Lalla. Inte nu väl? Nej. Någon gång när vi är där nere eller något. Sen. Ja. Okej. Du kan lägga den här, jag kan återställa den, sen du kan fixa själv. Ja, ge mig den. Jag vet hur man fixar. Du kan lägga den där bara. Okej. Hej då. Alltså den där Fadi, han är ju i min grupp också. Är han duktig eller? Jag vet inte alltså. Han gick i Tullinge. Alltså han kan ju använda hjärnan, mannen. Men jag vet inte om han är bra på proven och sånt. Men han pratar ju så här smart. Alltså alla är duktiga, förstår du? Såklart, vissa är retards, men... Alltså, hur kan vissa vara retards? Hur har de... Jag vet inte faktiskt. De kanske inte är retards. De kanske bara är dåliga på svenska, förstår du? Alltså... Tänk om man fick gratis betyg. Jag vet inte. Kanske alltså säkert, men... De pluggar ju mycket, förstår du? Alltså jag pluggar lite. Men jag förstår ändå så här typ... Alltså så här mycket, förstår du? Mannen... Jag märker att de som... Vissa som är kaka... Alltså de pluggar sönder, förstår du? Alltså man ser att de kämpar, förstår du? Det är det. De lägger verkligen in tiden. Men de måste ju göra det. Man kanske har lägre IQ. Större energi. Alltså det är... Eller bara att de inte är födda här och sen de har ändå... De är smarta, förstår du? Att de har kommit så här långt. Jag vet inte. Har ni bara lectures på engelska? Mm. Vem talar med det där? Mm. Lectures på engelska. Jag tror det är bara den här kursen. Tänk. Man är ju kaka. Jag ser inte de jobbar. Vänta. Mm. Varför? Skit i bara. Mhm.
area. Watch the skies. Warm up done. Time to kick this off. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Enemy dropping into the AR. Alright lads, let's get it done. Wait.
Gas is closing. Get to the new safe zone. What? Fought hard out there. Return to base for debrief. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. What? Hey, vad är det här? Skit i det igen. Skit i vad. Men det där spelet är fucking skit. Jag fattar inte.
Alltså, du kommer se nu. Du kommer se nu vad som händer. Jag ber dig kolla. Jag ber dig. Alltså det är helt sjukt hur folk spelar. Kolla nu. Going this way. Jalla. Om Röjan vill ha en vinst, då är det en vinst. Hostile dropping into the area. Eliminate all targets in the AO. Fuck. Alltså det är sjukt! Alltså varför är det 5 pers? Varför är det 5 pers? Ej, det räcker. Ej, det räcker. Ej! Vad är det för spel? Ej, det här är sjukt. Mannen! 2 pers där inne. Och sen jag. Och sen en bakom mig. Vart ska du? Vart ska du? Get out. Get out of my game. Let's go. Get out of my game, bro. Kolla vart jag spanar alltså. Det är helt sjukt. Going in. Fuck man. Det är helt sjukt alltså. Man landar. Alltså det ska komma 5 pers, jag ber dig. Jag ska ta sista killen, bomba alla. Sen det är en kille bakom mig mannen. Alltså. Jag fattar inte. Fuck, nu vad var koden här? Fuck, vad var koden mannen? Kom igen. Gas is moving. 2749. Jalla. Alltså nej. Någon har varit här. Någon har varit här. Nej, jag orkar inte. Det här är Warzone grabbar. Det här är Warzone. Man har inte sett vapen. Gamarna har tagit över. Ge mig vapnet. Ge mig vapnet. Tack så mycket. Fuck man. Det här är sjukt alltså. Kolla, någon har ju varit här. Alltså 100% någon är här fortfarande också. Oh, jag hörde någon. Han är i andra huset. Checka nu, checka nu, checka nu. Bitch!
You're a bitch, bro. Yes. Kolla nu. Kolla nu. Checka nu. VA? Nej! Va? Alltså nej! Nej! Nej. Fuck. Det är sjukt. Alltså det är sjukt. Man, kolla hur folk spelar. De sitter ner en timme och väntar på mig med shotgun. Vad ska jag göra? Alltså jag pallar inte, mannen. Jag pallar inte. Vad ska jag göra? Kolla hur han spelar. Värsta gamen, mannen. För det första, låt mig bara börja här. Jag dödade en kille. Han blev bombad. Såg du han spela? Första killen. Han sitter i sitt hus. Han tittar ut. Han väntar. Mannen, jag bombade honom. Sen från ingenstans till en till person. Vart var han i början? Vart gömde han sig? Alltså förstår du? Mannen, det är sjukt. Det är sjukt. Låt mig se. Ey, det är sjukt alltså. Jag lovar, det där är sjukt. Alltså, varifrån kom han? Förstår du? Alltså, okej, jag kommer där. Det är så här, mannen, det är sneaky, förstår du? Och sen jag ser en annan kille som är samma som mig, som går in. Och sen det är någon som är bakom mig också. What the fuck, man? Alltså, ey. Man kan inte spela det här spelet utan att bli arg. Alltså kolla, jag är värsta nörden på det här spelet. Och ändå det händer sånt här. Alltså det är sjukt. Nej, det var inte killen som landade med mig. Han som landade med mig, han gick direkt in i bunkern. Han var där inne. Sen det var en annan kille som jag siktade på. Alltså kolla. Det var 3 pers framför mig där inne. Han som landade precis nyss med pistol som jag kollade på, men jag sköt inte. För jag bara låt han gå in som bait. Han dog. Det var 2 andra kvar i bunkern. Jag skulle skjuta den med vapen där bak. Och sen jag blev skjuten från en 5:e person. 5:e person. Förstår du? Mannen. Det är sjukt. Kolla nu, de är bombar honom. Alltså, vad gör min... Kolla nu, om jag inte dödar den här killen ändå jag lämnar. Alltså, ta från... Hej. Jävlar. Jag måste kunna ta den här killen. Jävlar, double kill. Who's next? Yo. Hey. Bitch. Next. Bitch. Next. Alltså, jävlar, de ser han dödade mig. Han landar sen såklart han tar mig. Det är sjukt. Jävlar. Låt oss se nu, okej? Mannen. Första gamet det kanske var otur. Jalla. Checka nu. Jalla. Kolla nu.
Kolla de här idioterna. Alla är säkert på väg dit. Checka den här idioten, han är död. Du är död, brother. Kolla nu. Vart ska han ens? Alltså varför är det så många som går till det där stället? Det är sjukt. Kolla på dem. Ta den! Nej. Vart ska du? Det är sjukt. Han tror det är så bra. Han går och pushar mig med ett HP. Fucking idiot. Get shit on. Checka nu. Jag ska gå dit till där vi dog sist. Förra matchen. Jag ska bomba alla. Yes alltså. Come on baby. Come on baby. Checka nu. 100% någon här inne. Ser du? Någon har öppnat chest. Checka nu. Här inne är de. Jag ska spela exakt som dem. Jag ska chilla här hela gamet. Nej, ser inte att det är han som har UAV. Det är sjukt. Kolla han spelar. Kom ut. Jag ber dig komma ut. Take your time baby. We got all the time in the world. Jalla. American sniper bro. Come on baby. Let's go. Ej, det här är sjukt. Nu. I hear movement. Nu. Det är sjukt.
Alltså det är sjukt mannen. Jag pallar inte. Var är den andra? Det är 100% en till kille där nere. Jag orkar inte. Alltså det är sjukt. Han var där jag siktade. Men varför hör jag ljudsteg som att han är där alltså? Jag orkar inte. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Kom, jag ber dig kom. Jag ber dig kom. Gå fram. Gå fram. Jalla. Kom fram, mannen. Alltså det är sjukt, mannen. Han sitter här. Han sitter här. Det är jag som ska gå fram, va? Alltså jag pallar inte. Jag pallar inte. Jag pallar inte. Alltså det är sjukt. Han ska sitta där hela sitt game. Om inte jag går fram då kommer jag ändå förlora, förstår du? Det är sjukt. Fuck man. Mannen, alltså det här spelet. Man kan inte spela ensam, förstår du? Alltså, folk, kolla hur de spelar, mannen. Alltså, de gömmer sig hela matchen. Yo. Fun boy for the rescue. Yo, hey, calm the fuck down, man. Come on, man. Come on, man. Yo, fun boy for the rescue. Alltså, vet du hur aggressiv man har varit? Det är sjukt. Alltså, man har skrikit och skrikit och skrikit. Quiet. As a baby. Wow. As a baby. Mannen. And I'm correct. Alltså, lyssna. 70-year-old. Man känner sig som en gorilla, mannen, förstår du? Alltså, man är fett arg. Ljug inte. Come on, man. Du ska se hur folk spelar. Alltså, det är sjukt. Åh, mannen. Money. Ska jag invita, eller? Jag kommer nu, bro. And I'm on the way. Ska man liva? Låt oss landa bunker. Kids. Inna games. Mannen, man har landat där varje game. Det är sjukt. Alltså 5 pers. Alltså mannen, det är sjukt. Kolla, grejen är. Jag landar där. En kille, du vet, han tar ett vapen. Han springer ner. Jag bara, fuck det där, jag måste ha ett vapen. Jag går och tar en chest, du vet, där bakom. Mannen, jag ser det är 3 pers i bunkern, de fightar. Jag bara, no way, jag går. Så ser det en till kille som kommer från himlen, han landar i bunkern. Jag bara, no way. Jag siktar på sista killen som har vapen. Om jag hade fått honom, jag skulle ha allt för mig själv. Sen jag blir skjuten bakifrån. Alltså, det är sjukt. Jag pallar inte. Man streamar allt. Redan såg. Ja, han checkar ju nu. Det är sjukt. Ladies and gentlemen, it is your host with the most modern Rebecca and Zaykas Kubalology. Alltså lyssna, man är fett angry, det är sjukt, alltså. Calm down. Jag kan inte förlora mot såna här personer, alltså. Jag kan inte låta dem vinna, kom igen. Fuck man. Du vet, jag lootar hela bunkern för förra gamet. Jag har 20 000.
Jag går ut, jag vet att det är folk där alltså, som väntar på mig. Jag springer ut, ingen skjuter mig, jag springer in igen, du vet, så här försiktigt. Jag går ut, sen jag går in, jag går ut, in. Jag bara, mannen, det är clear, annars de skulle ha skjutit mig. Direkt när jag börjar springa mot vikan, från busken. Jag blir beamad. Sen han kommer ut krypande, så han tar alla pengarna. Det är sjukt, det är sjukt. Alltså, vet du arg jag blev. Fuck, man. Man inte behöver upp hit. Fuck. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Vad sa du? There is no such thing, champ. Mycket greenposter, lägga in bots. Perfekta in, sen jump. Ja. Då. Alltså vänta. Varför har jag en Dragonov och den här killen har AR? Jag fattar inte logiken. Bara för han har dött, bara för han var skit, eller? Jag fattar inte. Mannen, om man spanar med Dragonov, om man dör, man ska spana med den igen. Inte få en fucking AR. Lyssna. Om vi ser om Rejan är kvar. Rejan, are you here? Is Rejan here? Fuck, man. Jalla. Ska man skjuta folk? Wow. Back to back 2018, 2019 Blackout Warrior Champion. Was it? Oh. Är det ens någon här? Det är sjukt alltså. Solo. Det är 5-6 pers hela tiden. No way. Come on, 60. 25. 27. 45-13 bro. Öppna då! Jag har en UH, jag kan ta en precision. Jalla. Let's. Skit i eller? Man har ju en stopping, du då. Har du stopping eller? Wow. Ska vi komma tillbaks på eller? Jag springer så länge. Skit i bara. Away till Score Street Precision. Wow. Ska man bara lägga den på... Ja. Kör bara. Vad gör du? Det är folk här, du kunde ha lagt här.
Swing. Where do we chest? Jag förstår inte. Jävlar mannen. Alltså vi kunde haft loadout nu, kom igen. Hämta bilen, jalla. Jag köper en self. Jag ber. Jag bjuder på den. Så vi går och hämtar armor box. Jo, kids skjuter från oss. 280 menar jag. 280 far away, här. Ditåt, långt bort. Där, de flyger nu mot oss. Är det Måns? Jag visste. Vem? Hans teammate. Vart? Där. What? Vart? Vänta. Vem fick du? Jag la airstrike på honom. Kom. Ska vi pusha honom eller? Kom. Fick du honom? No way. Det blir så. Det var de som hade bounty va? Alltså, de som dåliga, det är det var de va? Alltså yes. Ser du? Alltså no way. Det är sjukt. Bara för de har sina snipers. Har de load eller? De har inte ens load. Det är sjukt. Jalla. Skit i armorboxen eller? Jalla. Alltså den här bilen är så dålig, jag fattar inte. Kolla. Vi borde fixa UH. Ja. Jo, vart är den? Vänta, vi är helt fel ställe. Ja, nej, den är här. Vänta. Någon har lootat. Ljug inte. Någon är här. Jag har inte fucking... Jag har ingen... Det finns ingenting här nere. Bara så här små grejer. De gav. Fuck, vi borde ha UV. Ska vi gå och köpa? Har du någon killstreak? UAV båda eller? Vad har du för något precision? Ta en UAV, poppa den. Och sen ta din grej. Ingen här. Där är det. Alltså... Varför?
Man kan inte ens komma ut härifrån. Ta bara han eller? Upp där. No way. Vilken byggnad? Jo, vad gör den? Alltså. Jag kan inte ta... Hej, det är helt patetiskt. Varför kommer han hit? Down one. Down. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Enemy UAV overhead. Ja, där han goes. Gräsmäsk. Ta bara bounty och tagga. Om du kan nå den ens. Man fuck det här. Han vet vart vi är, vi vet inte vart han är. Ey, varför är det så här 30 FPS för mig? Fett skumt, what the fuck? Jo! Ljug inte! What? Alltså det är inte 60 i alla fall. Nej, aldrig 60. Jag tror hans kompis landar in. Kom. Alltså vad är det för cover? Eller skit? No way, loadout där borta. Skit i honom. Där. Det finns en bounty här om du vill. Vem? Gå. Han sin vinkel. Bounty här. Jo, det är han va? Nej. Fan. No way. Han där. Ah, wow. Hur fin? Hur? Kan du tappa? Ja, det är omöjligt. Alltså man kan säga så här hår. Han kan se hela vår kropp. Det är fett fucking onödigt. No way, vad gör den killen? Han går till buy station va? What? What? Vad gör du? Mannen! Du kan inte stå stilla där. Jag var inte stilla, jag gick in i bilen. Han träffade 2 headshots i rad. Jag pallar inte. Jag stod aldrig stilla, det är sjukt. Hej, ta bara mina cash. Och köp in. No way, jailbreak. Yes! Hey, jailbreak baby. Ja. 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 Jag blir helt bombad. Av vem? 160. Vad? Jag behöver röra dem. Vart? Jag kan inte ta upp. Vart är det han skjuter mig ifrån? Det är ett ting bakom muren så du vet. Kan du bara komma av? Vi taggar. Det är fett skum spot. Det är team här, precis bakom muren här då. Then let's get some angles. Jag ser ingen. De är där, jag vet.
Vart? Kan inte ha gått de bygger knappt. Vad gör du? Suger. Det är ingen här. Jag kör på. Jag gillar att köpa self på. What the fuck? Vad har jag sett i då? Var? Du måste finisha. Han är bakom muren. Vänta. Han dog. Fuck. Man tog hans M13. Jag måste levla den alltså. Nu har testat en sniper. Hej, han har inte monolithic, va? Eller? Hans vapen siktar in snabbt. What the fuck? Låt mig se. Jo! Hur kan det sikta in så snabbt? Jag kör en stift. What? Låt mig testa den där gamet. Hej, den är ju fett bra då. Det ska vi bara kampa på det. Fuck. Låt mig köpa self. Köp self igen. Ja, jag köpte aldrig. Eller om jag testar drop-offen på det här vapnet. Nej, varför har alla siffror? Jag är inte ens ghost. Oh. No clue, bro. Det är sjukt. Alltså, vad gjorde de ens här? Jag fattar inte. Varför ens? Alltså, har de roligt? Ska vi upp på taket bara där? Det var inte ens det laget som sköt mig bakom muren. Det här är ett helt annat. Det var inte samma sak. Blev det done for? Verkar inte långt. Testfire. Jag är silenced. Jag tog upp hans M13. Jag måste levla det. Jag visste. What? Vem? Kamp. Alltså så sned! Varför blir jag alltså caught off guard hela tiden? Jag förstår. Vart var han, sa du? Längst på taket. Jag kan se något på min heartbeat. Han är typ exakt här. På det här taket. Är han på taket? Jag ser inte. Ta bort din C4, jag ser ingenting. Det går inte, mannen. Du kan landa på mig annars, det finns fett mycket loot här. Var fan gick de av mig? Värsta ramarna. Ja, där ser de. Här då. Min morgon.
Hej, han är på min lut nu. Han är... Där fick han. Jag markade han. Han går till buy. Han räddar sin teammate. Han är på buy. Han räddar sin teammate. Han sprang iväg. Var dödade du hans teammate? Vet du? Kommer du ihåg? En av dem här inne. Inte längre. Jo, han är visst här. Jag behöver hjälp. Ja, vi kan. Jag ser hela din kropp. Alltså, jag kan täcka dig om du kommer. Han har gått för andra sidan. Nu jag ser inte. Kom. Jag kan ju se honom på heartbeat. Han är framför mig, 30 meter. Kom igen. Där inte. Det är sjukt. Är det ens samma team? Nej. Vilka var de här? Ranks. Vad finns det här? Precision? Ta den där grejen. Armor box. Jag har också en. Jag har ammo box. Jävlar, jag har armor box. Tror jag. Ja. Jävlar, låt oss tagga. Eller? Är vi inne? Låt oss köpa något. Vill du ha sälj? Jävlar. Jag är inte ens alltså ghost. Man är literally heartbeaten, rädda alltså fighten. Det var sjukt. De här var nördar också. Eller inte nördar, men tryhards. De var kacka ändå. De spelar varje dag med skit. Ja. Yes, alltså. No way, vad är det här? Det blir inte teamwipe. Eller? Till vänster om mig. Jag kan höra honom till vänster om mig. Ja, vänster. Det finns bara en vänster. Han är här bakom den här skiten. Jo, ett annat lag. Nej, vart är den här skumsen? Han är där tror jag framför dig. Gå tillsammans. What? Det kanske är han som snipar. Jag vet. Vi kan lägga airstrike på dem. En kille till sniper. Han är här någonstans. Lika länge. Kan vi gå hit? Ja, det är fucking open field. Han sniper. Alltså, vart? Där. Jag lägger short. Jalla. Down din? Här! Gå in i zone. Det är han som snipade innan. Akta där du ser. Han snipar. Jag tycker hans armor. Nej, han är fett bra på sniper. Teammate. Bo. Ja, det är 7! Mannen. Vad vill du? Jag pallar inte, både 1 HP.
Alltså båda är 1 HP, jag pallar inte! Vad gör de andra teamsen? Jag svär. De fucking dör aldrig. De har sina headglitch. Vi har ingen cover, de har värsta cover i hela gamet. Om jag bara hade headglitch nu, de skulle vara döda. Kolla, de har värsta grejen här. Det är de. Kommer du ihåg han som snipade dig och finishade dig? Ja. Men de här är skit. Vad är det för logo? Reflex M4. Låt mig se. Fast de blev bombade. Kolla hur sakta han springer. Andra teammates är skit. Alltså de andra teamsen är skit. Vad gör de ens? Alla kampar på. Alltså hans class, det visar hur dålig han är. Vem använder det här klassen? Kolla. De står i open area, alltså det är sjukt. Jalla, låt mig se. Kommer vinna game. Han sniper skit. Jag fattar inte, han fick varje sniper skit. Det här är bara synd. Man kan literally se honom till höger säkert. Han kollar på fel ställe. Om man får någon nu alltså. Så vem spelar så här? Alltså det här siktet är så dåligt. Det är ingen där bro. Yes. Man hörde ju dem springa ut innan. Han gråter. Han har ingen koll, kolla. Jalla, gå in i open air. Jalla! Ingen skjuter han. Ingen skjuter han. Det är skit. Om det är någon som inte är i det där huset, då kommer jag bli fett arg. Om sista laget inte... Vadå, är det 3 teams i ett hus? Jag fattar inte. Alla var där. Yes. Han är self. Han har ingen self. No way. Han blev shit. No way. Va? Ljug inte. Ja. Han är bra va? What? No Vad är way. det? Vänta, vann de? No. Alltså det blir så. Vilket lag alltså. What? Man har throwing knife. Det är props to them man. Props to them. Säkert varselnördarna. Ja. Gucci Mane and I'm about to put my Yeezys on. I vilken klass går de i? Är det 1:an eller 2:an? 2:an. Jaha. Om han inte får så här 1,3 eller något efter allt det där pluggandet. Ja, då det är sjukt. Han har literally skrivit ut ett prov mannen. Ja, han blir bättre också. Man pluggar ju once och sänkte sig. Man halverar sig brother. Jag svär. Det är sjukt. Mannen. Jag vet inte om det var den jag skrev men man pluggar sönder på matten.
Man fick säga, jag vet inte ens vad man fick 1,6 eller något på matten. Mannen, utan plugg man fick 1,9. Men grejen är då man var så här färsk från gymnasiet. Plus man var ung mannen, nu man börjar bli old och så. Ey, den här P90 är sjuk. The hell? Fuck. Mannen, allt jag kan säga så här. Alltså M13-klassen som jag tog upp. Den var bra, men de dog inte på slutet alltså. Ja, fuck man, alltså self-raise hela tiden. Jag fattar inte, jag fucking la airstrike på honom. Jag låg så airstrike. Det är sjukt. Vad gör airstriken ens? Egentligen, man skulle kanske ha pushat direkt, jag vet inte. Med AR. Jo, vart är bunkern? Vart är bunkern? Vart är bunkern? Oh shit. Yes. Alltså jag pallar inte, är det 3 teams? Var de där 2 i team? Nej, de var inte i team! De var inte i team! Vänta. Du gick in, en annan kille gick in och en annan kille gick in. Ingen var i team, ändå alla går på mig. Yes. Alltså va? Och jag förstår inte hur folk inte dör. Jag går bara prison mannen. Det är en chopper där. Ska man ta choppern dit eller? Låt oss ta ett vapen, och sen landa där. Landa på den här pelaren. Kolla, landa någonstans på vägen, jag kommer hämta dig bara. Jag har vapen och allt. Hey, prison är helt unlooted, jag ser bara så. No way. Jag har värsta vapnena. Det är team här! Kommer du klara det eller? Säg snabbt, kommer du dö? Ja. Ska jag ta en most och flyga runt? Eller ska jag komma med choppern? Nej, de hade en bounce bit. Kom, gå till bunkern. Ska jag hämta dig sig snabbt? Är de döda eller? Ja, de har gått härifrån. Där. Jalla, go in. Gå till gräset, jalla. Kom. Låt mig se nu. Försök hitta folk. Ja, jag ser. What? Aseveri! Varför får man ingen varning? Kolla vart han kollade den. Man kan inte se. Man kan inte se killcamen. Roligt spel. Jag hade stopping power, värsta guldvapnena. Alltså jag hade literally bombat den här killen. Han är ensam också. Jag fattar inte. Hej, det är på YouTube mannen. Yes alltså. Spara klippet. Shitty game. Ja. Vad ska man säga? Var väl grabben in sin liv när han tryhardade sig.
Hej. Alltså lyssna. Det är 10 sekunders klipp. Literally allt är skit. Kolla på klippet. Från mitt perspektiv. Det var så fucking skumt. För det första choppern. Den laggar sönder. Jag kan inte se någonting. Ja, jag ser. What? Beri! Varför får man ingen varning? Vad är det för killcam? Vad är det för killcam? Han springer ju bara runt. Vet du hur man skapar zoom? Nej. Fudge that. I'm never gonna learn that, bro. Ingen pallar med sånt, bro. No. Snacka på party. Ja. Varför? Läraren vill inte skapa själv. Man måste skapa själv. Med vem? Med de man ska ha tentan med. Mannen, låt någon annan göra på. Du och 4 andra, eller du och 3 andra. Hej, fullt med kids. Alltså jag orkar inte. Hej, jag ska lägga upp på YouTube. Jag ska lägga upp på YouTube, mannen. Det är fucking sjukt. Det är fucking sjukt. Med vem? Det är fucking sjukt. Mannen, låt någon annan göra på. Du och 4 andra, eller du och 3 andra. Hej, fullt med kids. Hej, jag ska lägga upp på YouTube. Jag ska lägga upp på YouTube, mannen. Vad är det logik? Hur ska jag möta det här teamet? Jag vet inte. Vad var det? 60-27 45-13. Kolla på de där då. Vad är det för gammal som kommer? Låt han åka in. Vad är det för logik? Varför ramlar jag från den där grejen? Jag måste käka alltså. Jag måste käka, bro. Ja, liva bara. Ska du käka eller? Alltså det här spelet är helt sjukt. Hur dog du ens? Mannen. Körde han bak eller vad? Ja, han körde fram, krockade, backade in i mig. Låt mig se klippet, det såg fett skumt ut. Låt mig se. Mannen, jag fattar inte hur jag ramlade från den där stället. Jag tänkte jag är safe här uppe. Låt han åka in. Låt mig se. Alltså what? Hur kan de ens backa så här? Och ditt håll? Fett snabbt, han backar. Vänta, låt mig se. Kolla, alltså.
Han var noob och sa. En bra spelare skulle ha gått av och skjutit. Vem försöker åka så här bakåt? Särskilt när du står där uppe, mannen. Det är sjukt. Jalla, food break. Be right back. Ja. Ska du käka eller? Ja, gör det då.